Trätan trettionio, ja. Så skriv den beräkning som visas med bilden och gör beräkningen. Okej, så har vi i A där då. Behöver penna. A. Så har vi en fjärdedel. Adderar med. Det blir åtta. En åttondel. Så om jag förlänger den här med två. Så får jag två åttondelar. Adderar med en åttondel. Så har vi tre åttondelar. Man kan göra på det här sättet också som jag har sagt innan. Så kan man multiplicera båda med 8 och sen här är 4. Men det blir 8 30 andra delar. Och därmed 4 30 andra delar. Så har vi 12 30 andra delar. Så man dividerar det med 4, dividerar med 4. Så har vi 3 åttondelar också. Det är lite längre om man använder såna, den här sista metoden. Men om man använder det enklaste sättet då tar det inte så lång tid. B. Ser ni där? Vi har 3 halvor. Och därmed 3 fjärdedelar. Så om vi förlänger den här istället med 2. Så får vi 6 fjärdedelar och därmed 3 fjärdedelar. Så får vi 9 fjärdedelar eller 2 hela och en fjärdedel. Väljer ni att använda den andra metoden, så det går bra också. Om vi multiplicerar det med 4, det med 4, det med 2, det är med 2. Så får vi 12 åttondelar och det är med 6 åttondelar. Så får vi 14 åttondelar. Sen om vi dividerar båda led med 2 så får vi 9 fjärdedelar som är 2 och en fjärdedel.